Hej allihopa, välkommen till en ny video. Nu spelar jag in. Jag ska spela det största spelet. Nu slåss jag. Det där är jag. Jag är så att jag möter fler sen här. Nu kommer de här onda elakningarna och nu måste jag låsa upp mitt vapen. Pappa, jag visar mig att titta det. Kort va? Det ser verkligen, nu ser ut som det. Och plus kommer de. Alltså det ser verkligen ut som att jag filmar med TV, men det gör jag inte. Jag filmar med telefonen. Vad roligt, eller hur? Det ser verkligen ut. Kolla, okej, nu ska vi låsa upp. Kolla, va? Nu låser vi upp mitt vapen, kolla. Ser ni? Om ni tittar här, så ser ni att jag nästan låst upp det. Vi behöver bara samla röda grejer. Det här, när jag var liten, pappa har kört det här spelet. Ända sedan jag var liten, när jag var fyra, eller hur pappa? Mm. Och det var det. Ja. Och det här är första gången jag filmar när jag spelar, eller hur? Ja. Det är helt coolt. Kolla, vi har fått fler röda. Det är den onda vi ska besegra. For the last time, Spartan. Pappa, eller hur hon lurade honom att låtsas vara en vanlig tjej? Åh nej, nu måste jag besegra den där stora fulingen. Oh my god. Okej. Vi ska besegra den där fulingen, eller hur gänget? Då kör vi! Du måste slå den där. Pappa, du vet att... den där, innan han äter upp, han kommer äta upp hela den där. Han kommer äta upp mig? Ska han äta upp hela mig? Den där två, den där. Den där grejen där. Den! Där! Den andra hållet. Det andra hållet nu. Då kör vi. Pappa! Vänta! Här kan vi stoppa också. Nu får vi till en blå linescreen. Det är inte jag som slåss nu, det är även pappa, eller hur pappa? Eftersom att han spelar så här så får vi lite hjälp av honom. Vänta, såhär, vi gör såhär. Sådär! Nu ser vi hela skärmen. Det är bara en sista för sen har pappa... Kolla! Pappa, vänta, kan du filma så länge? Du kan hålla i och filma. Jag vill göra det som den, men jag ska hålla mig till. Då kör vi.
Den här då? Nej, den andra. Den andra. Det är ansiktet. Då kör vi. Aktivera svärd. Slå kedjorna, ska jag slå kedjorna? Nej, slå den här monster med kedjor med den här. Det är sånt. Den andra. Den andra. Den. Nej! Då har någon släppt lös ett vilddjur. Nu slog vi ner honom. Nu avslutar jag här. Kolla! Kolla! Nu har jag honom som mig. Nu måste jag slå. Sen har... Sen, kolla! Jag har kontroll över honom. När jag slår någon så kommer han slå den. Jag vet, och då tar jag fram svärdet. Cirkel! Åh, full maximalkraft! Vad är jag? Nu är det vår tur att spöa till henne. Måste gå under när jag slår. Man kan attackera dig. Focusing only on the task ahead, Kratos struggled to remember the weeks prior to his imprisonment. To the time when he set out to break his bond with Ares, the god of war. Jag sitter i finkan. För mitt dumme jag gjort. För världen. Your mind is troubled. Your skills are still without equal. Do you have business with me? I do. This is not the man you discussed. I see no other way. You have no reason to trust me, Spartan. I only ask that you try. Your thoughts are not your own, but I can help you. I believe these belong to you. Use these items to steal your mind, Kratos. Do not let the illusion deceive you. Who relentlessly hunt you in the name of Ares, and ultimately, freedom from your bond to the god of war himself. Break an oath with a god.
ones in question. Mine is not the one to worry about. You waver from sound mind to illusion in the beat of a heart. Is there any life for a great warrior? Fury's on here. They cannot know I speak with you. I will draw them away. The truth waits for you in Delphi, Kratos. Seek the Oracle. Jag tror att jag ska spela nu. Japp, det gör jag. Vänta, nej, vänta. Nej, gå inte dit. Jag vill bara kolla vad jag ska göra. Här var ju förut. Konstigt, jag slog och sen fick jag... Först jag äntligen gjort. Nu har vi låst upp vår vapen lite grann då. Ja, vi försöker lite gärna. Kolla, där står det. Här står det hur mycket. Först låste jag upp. Kolla. Där var den första biten. Och jag redan låste upp den innan jag satte igång den här videon. Nu fortsätter vi spela. Okej. Nu ska vi se vad vi gör. Oj. Jag gillar verkligen att jag kan filma. Jag håller med mina ben också. Jag håller fram vapen i alla fall om någon kommer. Dumt samma då. Men det bästa är att kolla. Och så att någon är här. Sen. Så menar jag. R1. Oh my god, jag fick en... Oj. Oh my god, jag fick ett till ettlig vapensvärd. Var är det? Jag har redan gått in. Ser du? Mina stavar typ gjort av eld. Oh my god, vad gjort jag? Okej. Den här vapen är så coolt. Oh my god. Vänta, kan jag låsa upp den här? Har jag fått den här vapnet? Här står att det finns fler symboler. Vi har inte låst upp allihopa än. Eller hur, pappa? Vad gör jag? Var hamnar jag? Oh, just det. Det finns två vägar. Jag vet inte var jag ska gå. Om ni har spelat det här spelet så får ni skriva där nere. Eller. Tack så mycket. Kolla. Nej, jag måste få upp den här. Så kan vi låsa upp vårt vapen. Lite klappfullare. Om ni som kommer att få det här spelet, ni måste klicka på X om ni spelar på PlayStation. Klick på X som, när ni ska ladda upp den här, när ni får den här röda slicket. Det där röda slicket runt svärdet, ser ni. Thank you.
det, pappa Pippi. Vad vinner? Kolla, vad vinner nu? Men vi får också lite energi för att ta på vapen. Okej. Jag visste att det skulle ta på den här hållet. Jag hade bara kunnat göra det. Alltså jag gillar verkligen det här vapnet. Oh my god, den gör som att det kan stå hårdare. En elefant! Du är en elefant att tacka för sig av mig! Du är en elefant för vädlingen att han har kommit med mig. Okej! Han kunde visst för sig av mig! Jag blir målskadad till potatismos nästa gång! Nu räcker det! Nu får vi sätta fel. Oh my god. Vänta, hjälper man putta mig? Det ser ut som att han hjälper mig. Jag blöder så mycket. Jag måste spöa till honom innan han dödar mig helt. Till de där två mammutar allvarligt. Jag vill inte slå mot två till snabbt. Stopp! Förlåt, du det var den. Ta bort sällskapen. Jag tror att det är bäst att vi tar härifrån. Okej, för något annat sätt. Vi springer iväg. Jag är glad att komma till. Hej då! Okej, då har vi inget val. Vi måste slåss mot dem. Mammuten! Vi måste slå ut den där mammuten! Jag som är nära på att slå ut dem. Jag måste slå ut de där elefanterna. Jag måste slå ut de här rackaste elefanterna. Mammut. De ser ut som mammut där. Okej, bara en kvar. Den här kommer jag orka mig själv. Hörni, jag ska spöa till han. Så jag kommer tippa bort nu på 3, 2. Okej, jag dog om någon anledning, så nu fick jag be om. Men jag kan ändå besegra han. Han försöker pressa ut allt mitt blod. Nej, det står han inte ända. Nu kommer tillbaka vägarna. Hallå, ge mig lite. Ni får inte bara slåss. Jag ska också slåss. Thank you.
som Victorama! Rar! Mammut i mammut! Åh, vad jag är nöjd och pinne flöjt. Jag tycker att det är jag och Kralala. Värdet! Det var tuxen! Nu hade jag min pool. Nu ska jag min pool och visa kraften. Åh, vad jag är nöjd och pinne flöjt. Jag tycker att det är jag. Nej, jag dog! Jag måste göra någonting. Då ses vi nästa gång då. Så, jag var hos pappa i helgen. Så, och imorgon, så idag ska jag till mamma. Så jag kommer inte kunna släppa en lösa video imorgon då. Men jag lovar, när jag kommer tillbaka så ska jag släppa lösa video så fort jag kan. Så får ni ha så bra, så ses vi nästa gång. Ta med er, okej då!